Sådär. Nu ska vi rita den här gaveln. Där balkongen är. Ja, det blir inte mer med det. Vi kan köra igång. Så vi ser. Nu ska vi vara smarta. Vi ska inte rita om allt det här vi har gjort. Liksom, för den ser likadant ut. Alltså, när man kollar på det. Så, så vi kopierar helt enkelt hela den här. Så gjorde med dem. Enter. Tar vi någon punkt var som helst så bara vi drar den här. Så, escape. Så går vi in och så tar vi bort det här fönstret. Så. Och nu ska vi ha en balkongen är ju här uppe. Sen så en dörr, ett fönster och så ett fönster längre bort här. Så jag tycker att vi kan nog börja med dörren. Ja, det blir lättast tror jag. Ja, vi börjar med dörrarna först så lägger vi räcket efteråt istället. Så går vi in och snyggar till allt. Vi kan börja med fönstret som sitter här. Det ska sitta 300 in härifrån. Jag ska göra 300. Så. Så kan vi... Ja. Jag tycker vi går ner dit faktiskt. Nej, det är vi inte alls. Vi tar bort den. Sådär. Så gör vi går ner så. Gör vi. Utan att rita något streck däremellan. Så går vi upp 950 för det är så högt upp fönstret kommer att sitta. Escape. Så kan vi gå bort och plocka en fönstret här. Vi är så lata så vi använder oss av samma fönster. Kopierar vi det. Tar den punkten längst ner här. Så vi ser. Så går vi hit bort och så sätter vi dit den. Sådär. Så tar vi bort de linjerna. Har vårt fönster där. Så nu ska vi sätta dit en dörr. Och vi använder oss av samma dörr här. Enda skillnaden kommer det att vi lägger till ett fönster på den. Så vi kopierar den helt enkelt. Så vi ser, nej det är inte än för den ska sitta, måste ha ett mått på den också. Så vi går hit bort och så drar vi in ett streck här på 100. Så vi ser om vi kan hitta den sen. Nu kopierar vi den. Copy. Så tar vi längst ner till vänster. Så går vi bort hit. Se om vi kan hitta den. Där. Så, perfekt. Nu ska vi rita dit ett litet fönster. Och det ska sitta ungefär 200. Någonting som ner där. Vi får se hur det blir. Jag tycker i alla fall att vi går in. Vad blir det? Shit. Huvudräkningen är ju inte på topp alltså. Se. Ja. Nej, ser jag inte alls. Förlåt. Vi gör så här bara. Ta line. Så går vi ner. Ja. Det här blir bra ungefär. 140. Så. Så går ni hit. Och så gör vi likadant. Så. Vad blir 140? Det blir 40 här istället då. Eller hur? Ja. Så. Där har vi rektangel. Så går vi mellan dem och så. Nej. Det gör vi inte alls. Så här är det. Vi ställer oss där. Och så. Vi kan göra så istället. Och det ska vara, vad är det? 500. Så. Klart. Då tar vi bort då linjerna längst ut där. Och så tar vi offset på den här. Så.
så den ska gå 50 ut. Så, eftersom jag använder... förlåt. 50 är skitfullt. Offset. Igen, det är en rektangel. Då kommer den ta hela. Markera den så går vi 25 ut. För det är en liten ram runt där bara. Och så snyggar vi till det genom att dra den här. Så. Bitline. Och kolla en sak. Ja, den öppnar sig rätt. Så där. Nu ska vi ha fönster här. Och de som var så här breda, de som bara går hela vägen ner. Men då kan vi ta och markera det. Trycka på copy. Och så tar vi den. För den ska sitta precis intill där. Så. Men som sagt, den ska gå hela vägen ner. Så då tar vi bort den. För stunden. Gör vi. För stunden. Så vi lägger till den sen. Eller sen och sen. Vi lägger till den nu. Bara prata i nattmössan känns som. Verkligen. Oj. Sådär. Copy. Vi tar och går och hämtar den igen. Enter. Så vi lägger den där. Eller hur? Blir det? Ja. Ja, så. Och så drar vi ner det till den. Så. Så där. Och så. Och nu kan vi bara kopiera den sedan. Hela den här. Det fönstret. Och den ska sitta. Alltså kolla på mitt fuskpapper. Den ska bara sitta en liten bit in härifrån. Så som vi... så långt som det är här emellan. Nu kan vi kolla. 50 är det där. Och sen sitter 50 in där. Så. Då hamnar den precis vid taket också. Så då markerar vi hela den. Och så trycker vi på copy. Så drar vi den bort. Dit till det här strecket. Så sen fastnar där. Så. Ta bort det hjälpsträcket där. Tar vi line och så fyller vi den här igen. Så trycker på escape. Förlåt. Nu så har räcket här. Så vi går helt enkelt och tar det befintliga räcket här. Istället för att rita ett nytt likadant. Copy. Så tar vi hela sådär. Och så går vi och hämtar längst ut i hörnet. Kan vara så att jag 125 sitter den. Så, och så fyller vi det. Sådär. Ser vi, det räckte precis över. Det är nästan för bra. Nu ska jag i alla fall gå och snygga till det här lite. För det är väldigt fult, tycker jag i alla fall. När den här syns liksom genom pinnarna, kan man säga. Eller hur? Så vi går in här. Så ser jag. Den ska gå dit. Oj, escape. Den ska gå dit. Sen ska den här trimmas. Så vi ser om jag kommer ihåg det. Oj, förlåt. Shit. Så. Jag tror jag kommer ihåg det själv. Det är svårt att prata samtidigt som jag gör det. Ta trim. Så markerar vi hela. Rakt ut så. Tryck på enter. Och sen trycker vi på det som vi la bort. Där. Så
se, nu bröts det där eftersom en anledning som vi inte behöver ta upp. I alla fall vi tar trim, så markerar vi hela, så enter, så trycker på det som vi vill ha bort, sådär, escape. Så jag fixar till det här också, så där. Det blir lite snyggare, tycker jag i alla fall. Samma sak med det här. Jag funderar på om vi använder trim här också. Borde vi kunna göra. Om vi tar trim så drar vi det över precis hela det räcket liksom, hela kanten. Enter. Så kan vi gå och trycka bort allt här inuti. Kanske till och med kan jag så här. Så. Jag fick inte vara med den. Oj. Ja, nu tryckte jag på escape då. Ja, nu har vi tagit bort lite där, men jag kan visa en gång till. Vi tar trim. Ställer oss här ute och så bara drar vi över hela sådär. Så. Sen går vi in här inuti. Och så går vi hela vägen bort. Nej, det gick inte. Förlåt. Vi har markerat hela. Nu ska vi ta bort alla här inuti. Så då... Nej. Nu trycker vi på alla här inuti. Herregud. Vad jobbigt det var, eller? Jag glömde trycka på enter nämligen. Så man markerar hela, tryck på enter och sen går man in och avmarkerar alla här inuti. Eftersom de syns ju inte igenom räcket. Förstår ju varje frisk människa. Så. Snyggare. Hamnar det helt plötsligt där bakom. Vi fortsätter med trim. Drar över här. Så. Enter. Och så trycker vi på alla inuti de tjocka här. Det är där de inte syns. Sådär. Ja. Den har inte kommit med hela här. Så. Likadant här borta. Tar vi trim. Markerar. Enter. Och så trycker vi på alla inuti de tjocka. Så, enter igen. Klart. Och ni ser var lite snitsiga. Så nu, de här då. Så vi ritar till. Så vi kan göra en här. Inne i de smala, det är lite överkurs. Så ritar vi streck så här. Så går vi till nästa. Så vi drar ner. Det är inte så långt, utan så bara se ungefär likadant ut. Repeat line. Kanske har pratat väldigt lågt av någon orsak. Men där, sådär. Går upp hit. Så går vi... Oj. Går ner. Det är lite så små skit. Det bör man egentligen inte göra. I alla fall. Så kan man fortsätta så mycket man vill. Men det orkar inte jag. Jag bara visar lite grann sådär. Så då tycker jag alltså jag är nästan nöjd med det. Så jag har lite nära bara. Så, nu är jag nöjd. Oj. Ja, klart. Det är faktiskt helt klart nu. Det är så mycket jag har valt att visa. Jag tycker inte det behövs inte mer. Och det som behövs det är väl i så fall om man ska skriva ut den. Vilket är något jag inte tänker visa. För att jag tycker inte det hör till. Just det här. Så ha det gött, så ses vi i en mentor sen. Hej då.